jag på den smeta sidan. Oh my god, varför är alla trädshundar här? Hur? Det är bra. Kan vi köpa träd här? Kan vi köpa det? Snart är vi framme. Vi ska bara en liten bit till här borta. Så kommer vi till en sjö. Ja. Och där ska vi ta vattenpaus. Där ska vi. Nej, vi har ju inte med oss några vattenflaskor. Vi bommar ju det. Så ska vi köpa det. Vad sa du? Om vi ska köpa vatten? Ja. Nej, det går inte att köpa vatten här borta. Men vi cyklar en liten bit till så får vi se sjön. Så får vi kör vi vägen tillbaka här sen igen. Eller så kan vi fråga, kan man låna vatten från någon? Ja, det är inte lätt att kanske göra, utan vi har inte cyklat så långt. Nej. Men vi kör lite bit till. Så kan jag ta min medicin till. Är det låt? Ja, en liten bit till. Mm. Okej, det är låt. Men de som har bott huset här, de var jättesecurity. Man kan inte komma in i deras hus där. Jaha, för de vill inte ha någon gubbe och trampa på deras fina gräs. Så, ska vi cykla lite till. Få tummen till. Sen ska vi vända. Går det bra på Dante då? Går det bra? Ja, det gör det. Ja, det är bra för att det här är jättebra träning för dig.
Vi skulle, vad heter det, se. Undrar om inte det fanns. Du såg ju ingen träram här borta. Nej. Ska vi vända här då, då? Eller ska vi köra lite till? Ja, men in... ner för den backen. Nej, inte upp för den backen ska vi inte göra. Jo. Nej. Jo. Det vill jag. För det är så vi kommer fram. Jag tänkte på de sån här träskång man kunde gå på. Vad fan är det? Vi kör lite. Om vi hittar den. Ja, upp för den backen. Tage, hur åker du så snabbt? Vad bra, kan vi slänga av oss hjälmarna? Jag har större däck. Morfar, kolla på mina däck. Ja, de är fina. Ja, de är fina. Du har tjocka däck, har du. Ja, men Tages. Ja. De är lite smalare. Ja, du är lite smalare, Tages, den. Ja, så. Vi ska skapa den. Vi ska skapa den. Vi ska skapa den.